tranquila. Se hur de ser ut allihopa. Så, åh, titta, kolla. Wow. Hej. Välkommen till en speciell kväll. Jag har precis byggt allt det här inför ikväll. Och där borta bara var det någon som fick för sig ha en buffé. Och jag sa okej, för det är så jävla bra mat där. Men annars, ja. Det ni ser, det är bara jag. Och vad kul att ni kunde komma. Stort också att ni vill ge den här människan den största applåden i hela världen, Thomas Hockey Eriksson. Tack, tack, tack. Stort tack. Ja, jag har ju precis kallat er medelålders, men ni får skylla er själva, för det är precis vad ni är. Jag har en fråga till er, det här med er, det här med att åldras. Tycker ni att det är jobbigt att åldras? Om jag frågar dig, Thomas, sliter du med det här på något sätt? Ja, jag vet inte. Alltså, ja, att bli äldre, det är ju ett ständigt förfall av kropp.
så är det. Nej, men det finns så mycket annat gött här i livet. Men ja, jag tycker det går rätt bra. Alltså, jag har väl inga större problem. Det var det där du pratade någonting om morgonstånd. Det är väl möjligtvis. Ja. Kanske det man kan sakna lite sådär. Jaså? Ja. Men, och jag vet ju... Men det kommer nog tillbaka. Ja, det kommer ett erkännande här. Men, och jag vet ju att du är inte den enda i din familj som saknar ditt morgonstånd. Ja, det är så. Nu, vi har bott väldigt länge ihop nu i bussen. Då får man veta ett och annat som man kanske inte skulle veta. Men så är det. Så är det. Du då, Mattias, har du några kroppsdelar som sviker dig? Ja, i stort sett hela kroppen. Nej, men det är väl mest... Mina ögon har... Då har börjat... Det blir så jävla suddigt när man ska kolla nära. Grabbarna hemma kommer och ska visa en klipp på mobilen. Liksom. Och kolla, farsan. Jag trycker in mobilen i face på. Jag ser ju ingenting här, för fan. Mm. Alltså, det är lite sånt. Och så lite knän och grejer. Man kan inte spela fotboll som man... Som du inte kunde förr heller. Inte alls. Nej, men så är det för mig också. Då kan det stå under, ja. I alla fall. Jo, men lite där. Jag kommer inte ihåg vilken norrman det var som var världens bästa spelare utan boll i ett fotbollslag. Det var lite intressant, tyckte jag. Var det så? Vi fick rätta namn. Det där var en dålig gissning faktiskt. Anders, ja. Ditt förfall. Ja. Hur känns det? Ja, inte bra. Är det så jävligt? Ja, det är inte bra. Ja. Ja, men det är vad ska jag säga. Men alltså, det är väl bara jag... Ja, det finns de som har det värre. Ja, men så är det väl. Och apropå det då, jag vet inte om ni kör samma trick som jag. Jag har ju en jämnårig kamrat hemma på byn. Och han har alltid varit lillgammal och liksom sett 15 år äldre ut än mig. Och varje år han, det fortsätter så, då känner jag mig ganska ung. Har ni en sån hållpunkt på något sätt? Ja. Ja. Ja, jag har en kille som vi kallar för Gräddörjan. Vi gick i samma klass. Vi är ju jämnt gammal, men jag tycker han ser äldre ut. Jag kan visa en bild på honom sen. Nej, och jag har ju min lillebror. Så att det är ju verkligen tummer upp, kan jag väl säga. Snyggt. Mer musik.
She's been hiding all along for a long, long time. Sleeping on the floor of bed with a picture of a long lost friend that's me. Snälla, vi ska göra det. Det pratas ju ganska mycket om arv och miljö idag. Och tyvärr är det ju ofta gängrelaterat våld då. Vi ska ta en annan vinkel. Vi ska prata om kultur och musik. Så jag frågar er, fanns det kultur och musik i hemmet? Om jag frågar dig, Chris, hur såg det ut hemma hos dig? Ja, absolut. Jag hade faktiskt förmånen att växa upp med en far som var musiker, så att det var väldigt mycket musik i min familj. Så att det var smittade av sig till mina bröder och mig och ja, resterande delen av familjen också. Så att det var musik för hela slanten faktiskt, från min sida. Om jag frågar så här, hur många i din familj lever på musik? Flera av oss till och från. Så det är helt kul. Ja. Var situationen liknande hemma hos dig, Mattias? Nej, absolut inte. Det var ingen av mina föräldrar som kan ta en ton på ett instrument faktiskt. Det är verkligen hammare och såg. Och Jimmy Reeves ändå på. Ja, det lyssnades väldigt mycket på musik. Det gjorde det. Det var jag som sagt, Johnny Cash, Jimmy Reeves och Vikingarna och Lasse Stefans också. Och massa... Just det. Ja, men starka kort ändå. Ja. Du då, Thomas, hur såg det ut hemma hos dig? Jo, men det var väl ungefär så. Vi
Vi har alltid lyssnat mycket på musik hela tiden i vårat hem sådär. Mamma spelade lite piano, hon hade piano hemma och farsan hade väl någon ackgitarr som man plinkade lite på sådär. Så det kan väl ha fötts något typ av musikintresse där kanske, skulle jag kunna tänka mig. Och den här svagheten för tysk ryttarrock, vart kom den ifrån då? Ja du, ja, men jag har ju en brorsa också och han har ju spelat väldigt mycket liksom, ny musik för mig sådär. Och det var mycket, kanske, ja, jag vet inte om det var bara tyskt, men det var mycket tyskt under en period i alla fall vet jag. Så att, vi får skylla på honom. Yes. Du då Krille, hur såg det ut hemma hos dig? Men det var lite som för Thomas där, att min mamma också så här, att hon spelade gitarr bara för att vi grabbar skulle liksom bli intresserade. Jag sen så har en muskelåkomma sen födseln och det gjorde att det var inte så lätt att hålla på med fotboll och ishockey som alla gör i Övik där jag kommer ifrån. Så då var det ju trummor och musik överlag. Och just det. Det var mina vapen liksom. Precis. Ja. Och Anders här, du var typ 7 år gammal när du öppnade din brors garderob och hittade någonting som förändrade hans liv. Är det någon som kan gissa vad han hittade? Porr. Porr var en bra gissning, men det var nog ännu bättre. Vad var det? Nej, det var ett dragspel. Och så tittade jag på det där och så tänkte jag så här. Om jag börjar spela det här, kommer det generera på? Fatta hur mycket brudar jag kommer på. Ja, jo. 60 plus. 60 plus minst. Ja. Ja, men det var kul. Vi är ändå farfar, pappa, jag som spelar. Jag tror att det inte tar slut där. Jag är inte 100. Nej, min son är lite sugen också. Ja, men snyggt. Och jag vet ju att Mattias startade för att få brudar spela gitarr. Mm. Och det måste väl ändå vara liknande ändå med dragspel på något sätt. Ja, men tänk, ja, Mattias väl spela gitarr och jag dragspel. Det är lika, exakt samma situation. Det genererar. Men alltså tänk dig den grejen när man börjar spela, förlåt att jag avbryter nu, så börjar spela dragspel, att vad mycket porr man måste köpa. Jo. Men det finns ju gratis varianter som vi har pratat om och det var Ellos katalogen då. Den var bra. En viss del var otroligt effektiv kan man väl säga. Sidan 27 till 39. Tack. Ja, tack så mycket. Despair, I am on my way.
Det fanns ju så sjukt mycket regler kring musik när vi var tonåringar. Alltså man skulle, vad man fick lyssna på och inte. Liksom vilka genrer man fick blanda ihop och så här. Det var ju liksom hårdrockare mot syntare. Hiphoppare mot hårdrockare. Det var dansband mot alla. Det var säkert liknande här i Borås. Jep, såna fighter, yes. Hur upplevde du den här tiden, Thomas? Jo, men det, du har alldeles rätt, ser du. Jag tror jag, för mig var det väl, jag hade väl egentligen inte så mycket att välja på. När storebrorsan är hårdrockare, då blir du hårdrockare vare sig du vill eller inte. Lite så är det. Men jag har ett exempel, för i skolan, i våran klass, i den klassen jag gick, då var det... Det var väldigt tydligt att på ena sidan av klassrummet där satt förlorarna, det vill säga syntarna, och på andra sidan där satt vi hårdrockare. Men jo, men så var det. Och men visst, man hade ju man hade några som guilty pleasures, som du brukar säga. Jag kommer ihåg att jag hade Limahl, Neverending Story. Den gick ju varm när ingen annan hörde. Och jag hade Alphaville, hade jag, den var bra. Och så hade jag Samantha Fox. Inte skivan, men omslaget. Ja. Jo, men hon var ju väldigt... Ja. Ja, men hon var ju väldigt framstående, måste man väl ändå säga på något sätt. Hur tog du nyheten att hon var homosexuell? Ja, men vi kan väl säga så här, det vart väl 110% hårdrock när den nyheten just kom, det. Då var det färdig lyssnat. Den trygga vännen, hårdrocken, stod där med en öppen famn liksom. Ja, inte så. Du då, Mattias, var du hårdrockare? Ja, absolut. Jo, men det var jag ju. Fan. Nej, men det var ju samma liksom. Vi växte ju upp bara några mil ifrån varandra där, så att... Nej, men det är konstigt att det bara fanns två också, synt och hårdrock, men ja, det var ju bara välja, och ja, jag var då hårdrock. Men jag for ju som Thomas och smyglyssnade på synt också och sådär. Ja, jag berättade ju för någon gång sedan om gubben hemma på byn som sa att det fanns bara två sorters musik, och det var bra och dålig rockabilly. Elvis var bra rockabilly, Carola jättedålig rockabilly, Mozart, usel rockabilly. Så det är ganska skönt sätt att se på det på något sätt. Men Chris, du har ju en bakgrund inom black metal. Hur såg det ut där? Coolt. Ja, vi hade ju tre. Det var inte bara hårdrock synt, utan det var en till. Det var ju riktigt extrem metal. Och det var så roligt att det var man till och med rivaler med varann. Alltså, de som spelade samma typ av musik skulle avsky varann. Så det var hysteriskt roligt. Just det. Ja, så det var bra. Så det var jag. Ja, men jag tyckte det var skitkul. Jag bara skrattade åt alla. Jag tyckte det. Och vi har ju skrattat lite åt det här. Det finns ju det här ordspråket att man säljer sin själ till djävulen när man typ gör ett dåligt val, eller vad man ska säga, för att nå dit man vill. Ja. Dina gamla bandkamrater tycker säkert att du har sålt din själ till djävulen på något sätt. Samtidigt så är det väl deras högsta dröm att få ha med djävulen att göra om man håller på med black metal. Ja, men exakt. Och alla hamnar ju där då helt plötsligt. Ja, det blir fullt där då. De måste ju vara lite avundsjuk på dig ändå på något sätt. Jag kom dit före. Ja. Men man har väl liksom inga naturliga motståndare om man håller på med dragspel? Nej. Eller är det en fördom jag har? Ja, det är en fördom faktiskt. Jag var ju otroligt populär. Ja. På PRO. Ja. Har du tänkt att gifta dig rik någon gång med en sån grand old lady liksom? Nej, det har jag aldrig tänkt faktiskt. Men jag lyssnar på allt från Kalle Julabo till Jokisson och Block. Snyggt. Vad härligt. Finns det någon chans att vi kan få höra mer musik eller? Kommer det? Snälla, lite till. Signs cannot ever lie.
it hard to breathe. The shivers around me now. Ripped your heart out since the final call.
Snyggt. Sist här hörde du då Give In To Me från 2001, från andra demon om jag är rätt ute. Innan det är Your Blood Awaits You från 2024. Det är 23 års åldersskillnad mellan de där. Precis som det är mellan Robban och Thomas ungefär faktiskt. Ungefär. Jag tänkte på det här lite med skivsläpp. Hur ni mår efter man har släppt en skiva. Om jag börjar med dig, Chris. Hur mår du efter ett skivsläpp? Ja, det är väldigt, väldigt tvådelat faktiskt. Alltså, i och med att man spenderar ju så oerhört mycket tid när man spelar in en skiva. Dagligen i nästan ett års tid håller man på och verkligen jobbar så intensivt. Och sen så från ena dagen till den andra så är den liksom färdig och utsläppt till alla er som ni ska lyssna på. Så man är ju fruktansvärt glad och det är underbart att man får släppa ut det man har på jobbat hårt med. Sen är man ju såklart lite nervös över vad folk ska tycka. Och så är det ju sin lilla bebis som ska få ut och leva sitt eget lilla liv sen. Och alla ni ska få lyssna och bestämma vad ni tycker om det. Liksom. Så att det är väldigt tvådelat där. Ja. Det är skönt på ett sätt och lite nervöst på ett annat. Och i början då, Thomas, att släppa en skiva tidigt 00-tal. Och då var det ju demos det var frågan om, så att säga. Liksom, hur gick det till då? Ja, men precis. Då hade man ju inget stöd av något skivbolag eller så. Och, men det gällde ju att samla ihop pengar. Man tiggde pengar av polare och föräldrar och polares föräldrar och ABF och sådär som man fick hjälp av. Men ja, jag vet inte, det var väl det. Man fick vara kreativ och komma på bra lösningar för att få bli det. Och det är ju lite roligt med den här dagen, alltså första från 2000. Du sa att du minns ju hur du satt liksom och klippte och klistra för att få ihop det liksom på något sätt. Ja, men precis. Det gjorde vi. Vi hade några workshops. Nej, men vad man kallar det. Kvällar där vi satt och klippte och klistra och kopiera och dona på. Det var gediget hantverk. Jipp. Idag då, Krille, hur går det till när man släpper en skiva 2024? Ja, alltså på många sätt likadant. Men det är ju så mycket som är annorlunda med hur det kommer till er där ute. Framförallt så har vi ju en direkt respons idag som inte fanns förr. Det gick det. Ju en, två veckor innan man riktigt visste vad som hur det gick liksom. Så nu tar det 3 minuter så har vi kommentarer där och där och där på alla sociala medier. Så att, är det. Det är tidpunkt och vi kan sitta uppe och vänta. Ja, men just det. Det går till så att liksom, 13 januari 24.00 släpps nya skivan. Yes. Och som du säger så är det liksom 45 minuter efteråt så får man likes eller icke likes eller någonting sånt. För jag vet att du, Robban, pratar ju om någon slags ångest som alltid befann sig när man var yngre i alla fall, när det släppte tidiga skivor, när man liksom inte riktigt visste hur det skulle tas emot eller inte. Har det blivit lättare med åren att släppa skivor? Alltså det är ju fascinerande det där just med att man får reda på det direkt. Förr så var det ju, första gången hade vi ingen aning, det ska vi inte ta upp. Det där skivan som dör upp där, att alltså, folk betalar så mycket pengar, det är ett bevis på att folk, antingen om dum i huvudet eller så har vi blivit ganska stor, jag vet inte. Men det är en fascinerande resa just det med att släppa musik faktiskt. I och med att vi har varit väldigt gnälliga, precis som varenda jäkla artist och varenda jävla band och alla som bara digitaliserar den grejen. Men fan vad smart det är egentligen. Men vad ska jag gå in på det för helvete? Det är skit. Det är jättedåligt. Vi skulle gå tillbaka till hur det var för. Jag tycker i alla fall att det är ganska enkelt att vara musiker och vara medlem i ett band som Takida när man gör en skiva som Agony Flame. För då är det bara så här. Jag vet att ni tycker det är bra, så att det är liksom det spelar ingen roll vad ni säger. Tack! Make it all right.
Tick, tack, tick, tack. Jag tänkte fråga er. Finns det en låt som kanske inte kan få er att gråta, men som i alla fall får er att koka över av olika känslor? Kanske att ni hamnar i tonåren igen på något sätt. Har ni en sån låt? Om jag börjar hos dig, Mattias, har du en sån låt? Oj, fan, det poppade upp en som jag lite oväntad, men det är en låt som heter Mälare kyrka faktiskt. Faktiskt jävligt fin. Just jävla det. Fin melodi. Magnus Ulfin. Ja, den varianten är också bra. Jag gillar den som fan. Mm. Jag vet inte vilket årgång det är på den, men jag var väl i Robbans ålder någonstans. Tack. Du då, Chris, har du en sån låt? Ja, herregud. Jo, det har man väl många av. Men det är en som ploppar upp som ungdomskärlekslåt. Låt med ett band som heter Halloween som heter A Tale That Wasn't Right. En ballad med, ja, det var en sån där snyggt. Flickväns snyggt historia från den tiden. Men den poppar upp. Yep. Jag hörde en halvklappningslike här borta någonstans. Någon som har hört. Det kanske är den tjejen som... Ja, det kan vara mycket möjligt. Eller inte. Du då, Krille, har du en sån låt? Ja, men alltså ska jag kanske eventuellt gråta så är det nog November Rain faktiskt. Oj! Och så om jag ska känna mig tonåring så... Alltså Load med Metallica. Man fick inte ta två, men okej för den här gången. Anders? Ja, eftersom jag spelade dragspel så var jag ju alltid olyckligt kär. Så då finns det en låt, det här är helt sjukt, men det är Boys to Men med End of the Road. Titta där, här kommer det fram. Jajamän. Snyggt. Malin? Man får inte välja flera alltså. Men jag tänkte förutom Samantha Fox, för det funkar i alla lägen. Också olycklig kärlek, då ja, var det ändå. Ja. Nej men alltså, oj, det är så svårt. Det där med gråtlåt finns det ju många. Men alltså, jag precis som för Mattias så bara ploppade upp en låt. Och ett band som heter Bad Religion. En låt som heter American Jesus. Det första gången jag hörde den, det är ingen så här gråthistoria, utan det var bara verkligen så här, helvete vilket bra låt. Det här vill jag fortsätta lyssna på, och det har jag gjort sedan dess. Yep. Det är många år sedan. Robban, har du en sån låt? Jo, jag har jättemånga, men det där är så, alltså vilket fint erkännande. Alltså, ja. Du har äntligen blivit vuxen. Alltså, när jag kommer erkänna att jag har lyssnat på Boys to Men, då alltså, det kommer att dröja ett tag. Ja, men ni gör mig trygg. Ja. Fast jag blir lite otrygg nu. Du har inte berättat det där för oss. Jag inte tog det. Nej, men nu. Ja, jag tog det på en gång. Ja. Men det är många här. Du menar att de kommer komma emellan? För? Vad sa du ingenting? Men nu. Nej, förlåt. Vi spårar ju det. Men Boys to Men alltså. Det är ja, det är takida på det året-talet. Jag säger Phil Collins, I wish it would rain down. Oj. Och lite av anledningen till varför jag frågar är att ni gör ju mycket sån musik som kanske folk gråter till eller som folk får hjälp av också. Eftersom det är ganska många som på många sätt har haft en tuff resa som använder er som hjälp ur den resan. Men även på andra sidan livet att det är folk som gifter sig till er musik också. Jag tycker det är säkert fint att ni har funnits där för människor på bägge sidor av livet på något sätt. Och det ska ni ha en så jäkla stor eloge för, verkligen. Alltså. Så det är snyggt jobbat. War and Greed.
blir det en 20 minuters paus. Så gå och fukta struparna och tömmer in blåsorna.
I still care for you. Sometimes I wish you were mine. Fancy years, it's so very far. Even the pills can't get rid of the feelings I got. Jävligt mycket tuffare att vara i den bransch som vi befinner oss i. Jag tänkte få en hand upp på alla på och lite grann utanför scenen här som antingen gått kulturskolan, fått hjälp av ett studieförbund eller gått en folkhögskola. Yep, snyggt. Om jag räknade rätt så fick jag ihop alla av alla faktiskt. Om jag ber dig Anna, du jobbar bland annat i Kungliga Filharmoniska Orkestern. Om du tar på dig dina filharmoniglasögon, hur ser situationen ut där? Jo, men jag tror att alla kulturinstitutioner kämpar med lite tuffare budgetar. Men kanske ändå de här största institutionerna som ja, Filharmonin i Stockholm till exempel, de klarar sig nog ändå mycket bättre än orkestrar ute i landet och i mindre städer. Som får kämpa mycket hårdare. Så tänker jag på kulturskolan också som är så viktig. Att barn börjar spela instrument som har det mycket kärvare också.
Och till exempel så hade jag aldrig spelat det här underbara instrumentet om jag inte hade varit på instrumentprovning för rätt många år sedan, 9 år gammal, och träffade världens mest underbara fröken. Mm, just det. Och du, Chris, måste ha varit en av de yngsta kursdeltagarna på ABF ever. Ja, hemma var jag nog det. Jag var nog typ så stor när jag. Men ja, nej, utan ABF hade inte jag kunnat starta mitt första band så tidigt som jag kunde göra. På grund av de träna och replokaler och instrument och ja, allting för att man skulle få utveckla den delen. Så det hade det blivit långt mycket senare som jag hade kommit igång, om man säger så. Så att jag har dem att tacka för väldigt mycket. Mm. Och du, Krille, jobbar ju en del innanför kulturskolan. Hur är jargongen där? Ja, men det är precis som Anna säger. Det finns mycket mindre pengar, färre saker att hitta på liksom som skulle kunna stödja vissa elever som behöver ett visst sätt att lära sig och så vidare. Och jag märker ju på de här, just det här med de gick iväg 20 minuter i veckan och tog en lektion. Det är mycket färre som tar instrumentlektioner separat liksom. Just det. Visst. Och för mig blir det ju väldigt tydligt om man jämför som Chris och Mattias, där Chris kommer från en familj där det finns massa musik redan. Då hade han säkert hållit på ändå. Men som i Mattias fall där det är ett litet frågetecken uppåt var musiken kommer ifrån, så hade han kanske inte börjat sparka gitarr som han gör idag då. Och för mig då, jag får väl representera folkhögskolan, jobba på en sån. Och vi har redan avskedat folk tyvärr som behövs, för att folkis här idag är fylld med människor som har en tuff resa bakom sig. Och jättemånga som är kreativa som vill framåt. Och det är så dumt att fälla till kroppen på dem. Och i dagens samhälle som blir kallare och det sägs och det pratas om hårdare nyper hela tiden, så är det fan inte mindre kultur vi behöver. Kultur värmer och inkluderar människor. Så mer kultur och mer musik till alla, verkligen. Why I should feel this way? Why
Nu har jag ett litet quiz här, eller det är väl egentligen bara en fråga, men så här är det. Takida har gjort två covers på skiva. Den ena är den här då, Untouchable. Vilken är den andra låten? Kyrkeväx! Ingen som kan? Jag kan. Vi har fina priser. Det är så var det någon som kunde där borta, eller vad sa du? Nej, jag vet inte. Det är Bananarama. End of the road. Var det någon som sa? Ville Banner! Nej, jag vet inte fan. Jag tror ni gick bet. Ja, är det någon som vill avslöja vad det var? Nej, kan vi inte bara fortsätta med antiklimax? Okej, okay, vi fortsätter med antiklimax. Visst var det väl typ så här, det var 10 000 spänn, vi såg det. Det var ju första demon som jag höll i för 10 500 spänn. Ja, det var så. Men, de får följa med till Örebro imorgon. Om de har googlat fram svaret. Men så här är det. Jag har fått den stora förmånen att presentera alla i och runt bandet. Och vår fina, lilla men prima orkesterhylla. Där hittar vi då längst till höger på cello Anna Wallgren. Anna spelar som sagt med Kungliga Filharmoniska Orkestern ibland. Och bredvid henne på fiol, Hanna Helgegren. Jobbar mycket med filmmusik i LA. Bredvid henne har vi då, han som blåser oss heter Andreas Gidlund. Med sin röst och sin aura, Dea Norberg. Jobbar mycket med Roxette och gjort massa mello. Strax utanför ser bakom mig här sitter Mr. Monitor, Robban Egnelius. Han var betydande. Och vinkar. Gitarrtekniker Peter Rotan Rot. Han vinkade. Peter har bland annat jobbat med Prince, Richie Blackmore och Yngve Malmsteen. Ganska svettigt måste man väl ändå säga. Och jag kommer inte riktigt ihåg vem det var som kallade Prince en dvärg rullad i könsår. Men det kan ha varit Rotan, jag vet inte. Nej, det var inte han, förlåt. Ljudmaestro, Fredrik Fredde Persson. Jobbar mycket med Kalle Moreus. Bredvid honom sitter ljusmästare Johan Asp. Till höger om mig, stödesonen Anders Lundström. Jag spelar mycket med Uno Svensson och De Leva bland annat. Sen har vi Mörkret själv där borta på piano, Chris. Killen som trummar heter Krille. Jobbar som sagt inom kulturskolan. Sen har vi Takidas, Ying och Yang. Har vi Thomas och Mattias. De har ett litet skatepunkband som heter Blowball som kokar kan man säga. Och på sång har vi Robban! Och han är med i en liten lokal kvartett där hemma på byn som kallar sig för Stiftelsen. Jag har säkert hört dem på P4 någon gång. Utöver detta har vi vår eminente turnéledare, Lisa! Where are you, Lisa? Var är du? Här är Lisa, hon vinkar. Lisa jobbar bland annat med Watain. Och jag vet inte om ni vet vilka det är, men det är som att resa med döden. Precis, det är mycket blod och gethuden och grejer. Varför jag tar upp det här, vilka de har spelat med innan och lite grann vid sidan om så här. Det hänger ihop med en av de här tidiga frågorna. När det var så här viktigt med vilka man lyssnar på och inte. Vi har alltså allt ifrån Kalle Moreus och knätofsar till gethuvuden och blod. Vi skiter i genres. Vi är alla här för att höra och göra musik. Vi är alla Takida ikväll. Tell me that I'm
telling you today, you told me that I am no one. It's hard to see, 'cause yesterday I was someone. Eller kanske kort svar. Har ni en skiva som har följt er som en god vän? Eller helt enkelt en skiva som ni återkommer till ganska ofta? Har ni ett sånt album? Om jag frågar dig, Thomas, har du en sån skiva? Ja, men det har jag väl. Jag har ju lyssnat väldigt mycket på ett band som heter Iron Maiden i mina dagar. Så jag får nog säga en platta på dem. Vi kan säga en skiva som heter Seventh Son of a Seventh Son. Jättebra plan. Titta! Där fick du några likes ändå. Fyra likes, det är bra, det är bra, det är bra. Mattias, har du en sån skiva? Ja, jag har ju den. Metallicas svarta har alltid funnits med. Sen den kom på augusti. Just det. Ja, men upp mot femte likes skulle jag säga. Chris? Ja, herregud. Jag hoppar nog tillbaka till pojkrummet och får ta en skiva med Black Sabbath som heter Tyg. Ja, men kolla!
Så här många likes brukade du få. Nej. Det var en fin känsla. Ska vi säga det som hände häromdagen, Thomas? När du... jag vet inte vart vi var. När du svarade Dio. Ja, ja, ja. Visst har ni här hört talas om Dio? Ja. Jag kommer inte ens ihåg vart vi var. Nej, jag heller. Vi fick frågan, jag svarade Dio. Tyst, inte en. Jag tror det var Trollhättan faktiskt. Ja, det måste vara. Ja, de hade aldrig hört talas om Dio. Dio kanske aldrig kom dit. Nej, Dio. Dio kanske kommer då. Jag vet inte. Exakt. Du då, Anders? Har du ett sånt album? Ja, vad som helst med Sting. Oj. Jag har ett album speciellt, Mercury Falling. Oj, oj, oj. Jättefint. Ja. Börjar på 90 då. Precis. Robban, nu har du varit ute och googlat rätt svar. Men har du... Vad kom du fram till då? Har du ett sånt album som du återkommer till ofta liksom? Det är att jag googlade frågan nu faktiskt. Kan du ta frågan igen? Ja, men jag tar den igen. Har du en dålig täckning där borta. Ja, det är det. Jag fattar. Ja, tar du igen. Har du en skiva som du återkommer till väldigt ofta, som typ har följt dig väldigt länge? Ja, alltså det finns så många, men det har kanske någon annan sagt. Ja, ja just det. En. Jag säger... Insomniac med Green Day, säger jag. Många likes! Snyggt. Tack så mycket. Jag har inga fler frågor. Nej, jag har ingen heller. Det är lugnt. Kom igen. Förlåt, Kringle! Thank you.
och då kan det bli lite kul. Och när man har en gammal farbror på trummor som är yngre än oss, då blir det ännu roligare. Hur har ni det? Jag skulle behöva lite hjälp. Det är egentligen bara jag som behöver hjälp, för att jag känner mig lite otrygg i just en sekvens i nästa melodi. Som jag får använda er så vore det toppen. Det är två ord bara. Jag kommer inte säga vilka det är nu, men ni kommer att fatta det. Jag hoppas, annars har vi ett problem. Så är det okej okay att jag kommer gestikulera? Jag kommer... Då gör vi så. Borås alltså, fredag. Sen går vi ut på krogen, va? Eller vi kanske är på krogen nu, jag vet inte. Hur som helst, vi går ut sen. There's no one like the other.
jag glömde ju Krille där. Det var ju ingen rolig dans. Han fick inte säga sin favoritskiva. Som tur var så vet jag ju vad han tycker om. Så jag har faktiskt köpt en påse bridgeblandning till dig, Krille. Nej! Yep. Så jag har köpt till dig. Ja. Oh. Allt är förlåtet. Proffs. Förra frågan man glömde var också, hur var det? Vad sa du? Förra frågan du glömde, hur var den? En skiva som har följt dig. Den innan. Den innan? Om, ja just det, om att växa upp och hur det är att åldras. Då skulle jag säga att jag tycker verkligen om bridgeblandning, så att det gör ingenting. Det här, att jag blir gammal liksom. Det gör inte, att jag växer bara in. Jo, men Krille har ju faktiskt äntligen kommit ut, kan man väl säga då, med att han alltid har varit lillgammal. Så nu har vi släppt den stenen i alla fall. Skönt. Absolut. Ja, men så här är ju, vi är ju i slutet på en turné. Vi giggar inte alla dagar. Andra dagar gör många annat. Om jag frågar dig, Thomas, vad gjorde du i början på veckan här? Ja, just det. Jag jobbar ju också som rörmockare, så då kan jag, ja men, fler likes där. Ja, fler likes. Ja, en bio. Mycket mer. Nej, men ja, vad gjorde jag? Det vart väl, man kompletterar badrum som det heter, och så stod man väl med händerna i någon skit. Stor någonstans. Just det. Sånt vi gör. Ja. Du, Mattias, vad gjorde du i början på veckan? Jag jobbar som elektriker! Oj! Så många likes. Nej, det är så jävla häftigt jobb. Det är jättefint jobb. Händerna är uppe i luften och inte ner i toa stolar. Nej, men det är jättefint jobb. Ja. Jag bytte några centraler, for omkring bland folk och vi hade jättetrevligt. Det var jättefina dagar. Fika och fakturera. Jo, jag har hört talas om det där. Om jag frågar dig då, Krille, vad gjorde du här? Det var ingen kulturskola nu då, men det var ju... Jag brukar hjälpa gamlingar med att få medicin och få gå och lägga sig och få äta mat och få kliva. Mest likes. Krille jobbar såklart på ett äldreboende. Så det är nog spännande över det här med att ha olika roller då. Ni ena dagen byter en toastol hemma hos någon och andra dagen nästan ett fullsatt Borås. Det är liksom lite skilda världar. Och uppe på det här finns papparollen för alla nu också då. Och jag har ju själv en liten 2,5-årig päls, så jag suger i mig hur man hanterar det här när man åker på turné. Hur brukar ni göra? Om jag frågar dig igen, Krille, hur brukar du göra när du drar på turné? Ja, alltså jag har en grej och det är inget facit. Det är olika för alla barn och familjer såklart. Men jag brukar försöka göra lite positivt och så säga helst inte att jag kommer sakna er och att det blir en snyft historia, utan jag kommer längta efter er, typ så. Förstår. Små nyanser som ändå gör skillnad. Sen vet jag att Anders här, han körde ju höginkomsttricket och skickade familjen till Malaga. Jag har inte råd med det. Nej, det har inte jag längre. Okej. Nej, ja, det var ju faktiskt första veckan av, vad är det, 6. Mm. Så att, nej men jag brukar... Man ska flyga under radarn. Aha. Och inte, alltså jag tycker det är skitjobbigt att ha kontakt med barn där hemma liksom. FaceTime är ingen bra uppfinning då, det vet du. Ja, då har jag fått lära mig den hårda vägen att FaceTime är inte bra. Hon blir bara arg när hon ser mig liksom. Så jag, det är bättre som du säger, ingen FaceTime liksom. Pappa är bara borta och jobbar på något sätt. Men är det ingen då som törs erkänna att det är jävligt skönt att sticka ifrån familjen? Absolut, jo. Ja, tack. Det var det jag ville komma till. Snyggt.
Tack så mycket. Ja, vi är väl åttonde dygnet i buss nu typ eller någonting sånt där. Vi är 18 pers, sover i buss, hoppar på bussen ikväll, vaknar i en annan stad. Jag förmodar att ni tänkte att det var hotellrum och groupies och sådana grejer. Nej, inget av dem. Vi får hushålla med varann kan man väl säga ganska enkelt då. Man delar kroppsdofter och allt sånt. Häromdagen fyllde Archie år, han som står och säljer merch, så då var det lite extra kalas i bussen. Jag dricker inte alkohol. Jag blåste 06 på morgonen. Så det var lite spännande kan man väl säga. Men hur mår ni då? Hur mår du? Vilket skick är du i, Anders, efter de här dygnen på bussen? Ja, inte condition skulle jag säga. Jaså? Nej, det är jag verkligen inte. Nej, okej. Nej, men jag mår skitbra nu. Ja. Jag var lite sliten i morse, men vatten och sånt hjälper ju. Just det. Man blir ju verkligen som en liten familj på något sätt. Och igår, precis innan vi skulle kliva ut på scen, så sa Lisa, turnéledaren, Anders, du måste kissa. Ja, sa Anders. Och så gick han och kissade. Det är sant, ja. Ja, hon har full koll på oss. Det är nästan läskigt på något sätt. Och en av de grejerna som också händer varje dag, det är ju den här videodagboken då, som ni säkert har sett också då. Och det är ju Maestro i mörkret där borta, det är ju Chris som ligger bakom den där. Ja, har du nå? Hur gör du kan man väl säga? Alltså, det är ju skitenkelt, för jag har ju så fruktansvärt underbart härliga människor runt omkring mig som inte går annat än att bara dokumentera så blir det bra. Så det är deras förtjänst att det blir så bra, att jag har någonting att filma på. Mm. Ja, det är ju så, och jag menar, jag pratade om min 2,5-åring förut och FaceTime funkar inte, men hon tittar ju på de här filmerna som läggs ut. Och det har blivit så jäkla kul då, för nu ser hon när, vad pappa gör när han jobbar. Han sitter still och så äter han ganska mycket. Det är liksom... det är härligt. Så är det. Men jag tycker det är jävligt fint igen då, att det visar på något sätt att ni står era fans väldigt nära. För givetvis, alla kan inte gå på alla konserter. Och till exempel när ni spelar i Tyskland, det är ju givetvis att alla kan inte dra dit. Men där gör ni också såna här saker. Så att på något sätt känns det som att man kan haka på er fast man inte kan vara där. Och det är så jäkla fint drag återigen. För utan publiken hade inte ni funnits, så enkelt är det. Så det är jäkla fint att värdesätta åt bägge hållen på något sätt. Så det är en snygg grej ni gör där, verkligen. Tack. Och nu... Tack. Och nu bär vi snart faktiskt av till Tyskland också. Och kan man inte haka på dit, så kanske videodagboken är rätta grejen att haka på i sådana fall. Jajamän. Yes. Snyggt. Tack. No more crucial flame.
suger. Jävligt svåra frågor kvar. Första lyder så här. Är ni samma band som förr? Men för att fälla lite kropen för er så får ni... Ni får bara svara ja eller nej. Vi gör så här. Börjar här fram. Valin. Nej. Pettersson. Ja. Larsson. Nej. Ren? Nej. Söderström? Ja. Jag frågar Lundström. Är de samma band som förr? Ja. Jag frågar publiken. Är de samma band som förr? Ja, jag sa det tydligt nej. Tydligt ja. Sista frågan går till dig, Robban. Förra året släppte Rolling Stones, Dolly Parton och Beatles nytt material. Hur länge kommer ni hålla på? Fyra minuter till. Yeah.